Sådär, till den här uppgiften så ska jag beräkna, utan att använda min räknare summan av sinus 1 grad plus sinus 2 grader plus sinus 3 grader och så vidare ända fram till sinus 359 grader. Och för att lösa den här så tog jag och ritade upp en sån här sinuskurva. Och det jag sen gjorde det är att jag studerade vad är värdet på den här sinuskurvan när x är lika med en grad. Och så sen så klickar jag in det, eller jag kryssar in det lite schematiskt. Då befinner jag mig här så jag får ett värde här. Om jag sen förflyttar mig 180 grader hit bort så befinner jag mig på 181 grad och då befinner jag mig lika långt ner nedanför nivån som jag befinner mig här ovanför. Så om jag lägger ihop sinus 1 grad plus sinus 181 grad så blir summan noll. Och sedan går jag vidare till sinus 2 grader, går, läser av värdet här på sinuskurvan. Om jag förflyttar mig till sinus 182 grader så befinner jag mig på samma, på samma nivå men i minusled. Så på samma höjd men i minusled. Så sinus 2 grader plus sinus 182 grader blir också noll. Och så kan jag fortsätta. Sinus 3 grader befinner jag mig här uppe någonstans. Och så sen sinus 183 grader så befinner jag mig där. Och summan av den plus den är också noll. Så summerar jag de här då, så kan jag lägga ihop de här parvis. Där summan av varje par blir noll. Så därför kommer summan av sinus 1, plus sinus 2, plus sinus 3, och så vidare, ända fram till sinus 359, att vara lika med noll. Så svar... noll!